Han är taggad. Jag åkte ner. Ja, men det är lugnt, En till här, Joel. Kommer till. Det är lugnt. Ta upp mig. Han sprang ner på marken. Jag säger till om han kommer. Jag har ingenting att heala. Ja, det gör han. Men vi är utanför ringen och ringen kommer nu. Varför är det som sist? Man jävla spuss-file, alltså. Det fick du förra gamet med, va? Nej. Edith har bett mig att släcka lyset typ 15 gånger och nu gick hon upp och släckte själv. Jumbo, här inne har du hunting rifle. Är det jättevärdlöst den silencen eller? Jag tycker inte det. Jag tycker den kan vara rätt bra faktiskt. Du kan i princip bara panga på hur snabbt som helst. Jag har knockat igen. Han lämnade dock, så det är inte säkert han hade några fler polare. Discogranaten är rätt värdelös. Ja, den behöver du inte ta om du inte pallar. Men sen visst, har du inget annat så kör. Oj, kastade den på en. Det var väldigt nära mig, kändes det som. Men det är ingen skada, eller? Nej. En är träffad där borta. Ja, snyggt man. Sen tog du alla mina andra skott. Där borta är en till. Ja, de är två eller tre där inne. Sen har man ju såna här, så då kan man hoppa lite snabbare. Så ingen snokill sen. Det är ingen risk. Snokillsen? Var det jag som är taggad? Det är nog mer någonstans. Den är mitten. Ja, han kommer här ute. Bra. Snyggt. Fast två blåa är typ min kompis la upp en video. Oj. Och den videon märkte man att den var gammal, för han har traps. Borta vid huset i East. Jag ser inte. Här Jumbo ligger minis om du vill ha. Ja. Och Casty om du vill ha hunting rifle. Eller Joel. Och vi ska döda folk här nu. Ja då. Så... vi låter det ligga där så länge då. Man... tre HP. Toga. Nej, jag skadade en tre HP. Jag tar han. Oh, inte det. Nej, jag kunde ju inte. Jag trodde ni skulle lösa. Ja, det är flera. Jag kunde ju inte. Jag trodde bara det var en kvar. Nej, han avrättar oss. Anders! Kom in andra sidan rum under dig. Hjälp mig. Gärna. Ganska. Oh. Hjälp mig! Jag har med 15 HP. Den kryper nära. Nej, jag hinner. Jag ser en som pikar oss. Jag har 5 HP. 4. Åh, kom igen då. Skjut inte mer. Jag har ett stort medkit. Jag hade hoppat till det sen. Oh, nice. Jag har här kastet med. Tack. Varsågod. Det var på håret det, alltså. Jag behöver en AR. Jag behöver en pump. Det ligger AR här, gjorde en grå. Ja, jag tog en grå. Jag tog en grå. Har du något där eller en hunting rifle? Det var ingen annans, eller? Nej. Det var folk north på berget där borta. Och en resrigel. Nej, du var inte med. Du byggde den på fel håll. Den på fel håll? Vad fan är ni? Vi rättar till det då. Jaha, du gjorde så istället. Det där blev fel. Utan något. Ja, jag... du kan stå där. Oh shit, han såg ju mig på det. De är nere vid retail. Två stycken vad jag har sett. En började pusha. Jag kommer eggs. Oh shit. Ja, de är lugnt.
En är träffad ner, vi visar. Fan, han såg mig när jag pushade. Åh, oh, de har rocket launcher med alltså. En är taggad med hunting rifle. Ja, det var den där skickningen. Nu kommer äggen. Åh, oh, jag HS-ar med digen. Ja, oh, snyggt, vilket HS. Det är folk här borta, northwest. Northwest. Ja, där de bygger. Jävlar, vi kan... De är tre i alla fall. Så de bygger ju en hel Fort Knox där borta. Jumbo, vi drar. Bara så du är med oss. En knockad. Ja. Sniper, han stack upp huvudet eller? Ja. Helt korrekt, man. Ja, det är bra. Han skjuter mot mig. En till rocket launcher. En är träffad med hunting rifle. Snyggt. Nej, han satte rocketen på mig. De där nere bygger... De försöker ressa nu här nere. De är taggade som fan. Döda allihop. Nej. Det är som vanligt. Så jävla... Anders, det är en sån sniper. Så jävla iskall. Det här var tre... Jag skulle gärna vara med och loota om inte jag ligger ner. Joel, har du några raketer nu då? Ja, då är Vita huset rakt framöver här. 195. Nej, jag har inga raketer. Vad fasiken. Då brände jag min sista. En är taggad. Jag hade. Aj. Det var jag. Nej, nej. Jag tänkte också säga det. De dog. Har ni dödat dem? Ja. Han är herregud, vi är inte med. Nej, men jag bara sprang. Det ligger en blå AR. Jag fattade inte riktigt vad som hände heller, faktiskt, om jag ska vara ärlig. Ligger här. Ja, är det någon som har knäckt den? Ja, jubbo. Ligger en grön där nu. Ja, men den kan jag ta. Jag träffar inte dem ändå, så det spelar ingen roll vilken färg det är på vapnet. Ställ oss här, vi är mitt i ringen, så att det är ju bara att bygga en liten bas här. Ah, ja, all del. Bygg nu, Joel. Uppe. Uppe. Alla bygger åt samma håll, eller? Ja, jag tror det, uppe. Men... Uppe! Jävla skönt. Nej! Oh, nej, någonstans. Nere. Någonstans. Uppe. Nere. Ja, de är i stenbrottet där då. Nej. En är träffad med bolt. En till är träffad med bolt. Han som byggde där blev träffad. Det bör ju vara två då i alla fall som är riktigt taggade. Vad är de om de inte har healat upp? En till är taggad. Ja, de springer, det såg inte ens jag. Ja, men nog samma team för de springer till deras andra bas. Det kommer några är uppe på berget med. Fem också. Jag tycker det så. Var någon som byggde för mig. Ja, jag tänkte vi gör så slipper vi dem där. Det är ingen som bandage eller något sånt. Jo, jag har. Här, bakom dig. Mm. Tackar. Det blev ett över, Anders.
Håll i det om du vill. Eller lägg det där bara. Ja, jag har ingen plats. En uppe på berget är träffad med båt. Nice. Knockad. Och kista var i vägen, annars är det fast. Vad fan är de nu då? 255. Uppe på berget. Aha. Och rätt fram south. Där ja. Det är nu man skulle ha guided missile. De skjuter snett upp från där. Oh, jag blev träffad från berget. Jag insåg inte att jag syntes. Ah, de är under oss, de är under oss. Jävlar! Det är lugnt, kastet till rocket launcher. Jag ser inte ens de är under. Jag tror det. Aj, aj, aj! Är det inte in eller? Nej, från berget de... skjuter de. Jag skjuter överallt. En knockad på berget och han knockade mig också. Var det samtidigt? Ja, det var det. Det kommer kista ner nu. Jävlar, det är folk bakom oss med eller? Ja, det lät sån där. De bygger upp till mig tror jag. Nej, det är jag. Jaha. Håll koll på vägen. Vet, en stod med minigan där uppe och peppade på vår bas. Ja, jag såg spelare. Det. Jävlar. Ser ni folk eller? Nej. Jag skjuts sönder det jag byggde upp. Jaha. Frågan är det bara de på berget? Nej, det är det inte. Men de på berget står still faktiskt. Nej, nu springer de. Nice. Det är ju så kistan nedanför, ska man våga. Testa om du vill. Det gör ju inget. Har du tur så hittar du en sniper. Du som saknar. Det kan komma bakom. Shit, jag har inget material att bygga med heller. Oh no. Åh, oh. Oh, det blev en guide mission. Åh oh, nej, så får Joel den. Va? Jag behöver en sån. Nu ska du se vad grejer här. Ja, ställ dig säkert om du ska skjuta den. Jag har inget att bygga mig upp till. Kommer ner då. Oh, nu sköt man, vet inte på vart. Det är bakom. Northeast någonstans va? Det är bakom här, så är det väldigt mycket folk. Jag hoppar ju helt efter. Han kommer upp senare. En är dubbeltaggad. Oj, det blir sniperad, det är en kvar borta i träbasen. Jag trodde inte det. Nej, det trodde faktiskt inte jag heller. Ni har honom då. Får du hjälp upp eller? Jag fixar det snart. Var är de någonstans? Där är en. Jävlar. Aj, oj, det var det jag var. Jävlar, det var långt här mellan du, Jumbo. Ja, det var det, ja. Den är vid den bossen när den är knockad. Joel, kör guided missan. Hej då. Var är han då? Det bakom väggen. Fick han? Nej. Det låter som någon är under vår bas hos. Ja, jag tror de har i eller slår ner vår bas. Det där var sista av dem. Det är två stycken kvar. De det är så springer ner på marken nu. Jo, är det vi? En är på väg upp. Nej, det är inte vi. En är på väg upp. Och han är taggad. Han är jättetaggad. Jag åkte ner. Han dog. Ja, men det är lugnt, det är lugnt. En till här, Joel. Kommer till. Det är lugnt. Ta upp mig. Han sprang ner på marken. Jag säger till om han kommer. Jag har ingenting att heala med. Ja, det gör han. Men vi är utanför ringen och ringen kommer nu. Rusha, det är som sista. En knockad. Ja. Ja, ni har vunnit. De är... Nej, så lyckas han få ner. Han är i ringen. Wow. Hey! Nice. Joel klatschar. Jajamän. Snyggt, bra spelat. 9 kills hade jag, vad hade ni? 9.
Jumbo då? Ingen. Va?